Og generelt, hur ser du på den här matchen? Nej, jag ser på det som en tuff match, tuff utmaning. För jag tror det Celtic, de försvarade sig gott borte i Azerbaijan mot Karabakh. De försvarade sig en 1-0-ledelse från den första matchen där. Och det gjorde det på ett bra sätt. Så vi får nog, vi måste ta för oss imorgon, ska vi få göra mål på dem. Det är två vitt skilda lag, Celtic hemma, Celtic borta. Ja, det är inte så väldigt mycket faktiskt alltså. De är ju hackar mer aggressiva på hemmaplan än bortaplan, men de är gott organiserat och jobbar hårt och kanske mer inriktat på kontraspel när den spelar ute. Ja, du har ju blivit känd här under den europeiska kampanjen för lite mind games. Nu blev du bra förbannad här på en stackare som ställde en fråga från brittisk media. Hur var det planerat? Ska jag svara på den? Svara som du vill. Ja, det kan svara. Det var planerat. Jag visste att det spörsmålet kom upp. För det att jag var lite efter den i Göteborg efter Häcken-matchen, så var det en reporter där. Och det var mer, inte hand om en generellt uppfattning. Det handlar lite om lite med översätt orätt. Alltså engelska är ett världsspråk. Och vi måste passa på väldigt när vi ska översätta från svenska eller norsk till engelska. Så passar vi på det rätt. Och därför är lite små förbannade för att de lagar headlines utav ingenting, utav ord. Det tränger de inte. Så vad är det för skillnad på pigg, svin och gris? Det är en skillnad där, vet du. Varför när du lägger det på banan så är det i förbindelse med spelet. Och då vill jag kalla det något helt annat än en grisespel. Och det är liksom, det finns ett annat ord för det som play tough and hard. Så jag tycker inte det var så unfair den kampen där bort faktiskt. Det kommer att bli en batalj imorgon också, och det måste man veta. Dueller och tacklingar och sånt. Lots of pigs. Lots of pigs. Vad betyder Marcus Rose för mig avslutningsvis? Betyder mycket med sin lugn erfarenhet. Han gillar dessa kamper, du kan se det på honom helt. Att han gillar mycket mer det här än att spela en del kamper i Allsvenskan. Det borde egentligen han la han sitta hemma då. Han går in i disse kampene liksom, og tar fighten på egen hånd. Han gillar duellene. Han er aggressiv, han er svår å spille mot, også for motstanderen. Det fatter ikke motstanderen alltid før han kommer. Og da kommer han snabbt, og han kan gjøre mål, og han gjør ofte mål i internasjonale matcher. Så det er en internasjonal spillere som blomster til når disse oppgjørene kommer. Så vi er glad for å ha han tilbake.